Nu är något helt annat. Att ta steget från matematisk statistik till landets största sångtävling. Det låter kanske som ett större steg än vad det egentligen är. Det var i alla fall Idol-finalisten Kevin Kline ett levande bevis på. Här ser ni ju honom, mattesnillet som vi brukar säga, i full aktion i Idol. Hur känns det att se de här bilderna, Kevin? Välkommen hit förresten. Ja, tack så jättemycket. Jag är jätteglad att få vara här. En stor ära är det för mig. Jo, det känns jättebra. Det känns bra och konstigt samtidigt, för att man är inte liksom van att vara så här offentlig person när man bara var en universitetsstudent som inte liksom var så uppmärksammad innan. Sen är det ju en tuff tävling att vara med också. Jag menar, du visste väl inte igår om du skulle vara här och fortfarande vara finalist eller åkt ur tävlingen? Ja, det är en hög kvalitet på den här tävlingen. Jag tycker, när jag gick in i Idol så visste jag att det kommer bli en väldigt hög nivå där, men att den skulle bli så hög, det var en stor överraskning för mig med. Och att jag är med bland de topp 6 nu, det är ju helt galet kan man säga. Du, jag har ju skojat lite under morgonen här nu när jag har sagt att du ska komma och sagt att du håller å ena sidan på matematik och å andra sidan då på med artisteri. Hur får man ekvationen att gå ihop? Är det en rolig vits? Jo, alltså absolut. Jag tycker det är jättekul. Och det är ju så att jag har funderat själv på hur den här ekvationen kan gå ihop, för att det är så konstigt att man både håller på med matematik och sång. Men sen när man tänker efter lite på det, alltså om man tänker lite så här att matematik är liksom en logisk sida och musik är mer en kreativ sida, så går ekvationen ihop mycket bättre, för att man tänker alltid på att när någon gör någonting så gör man kanske någonting från en logisk sida eller från en kreativ sida. Och när man gör matematik eller när man pluggar matematik så använder man den logiska sidan av hjärnan. Och när man sjunger så använder man mer av den kreativa sidan. Så det gäller att använda rätt hjärnhalva när du är på scenen, om man säger så? Ja, det gäller. Alltså, jag tänker inte så mycket på mattetal när jag är på scen, så att det är nog bra. Ja. Hur kom du in på det här ändå, att det ändå blev musik också? Ja, alltså det var ju sen jag var liten så har jag alltid drömt om att sjunga, om man säger så. Det har alltid varit en stor grej för mig. Både matte och musik har alltid varit stora delar. Och jag tycker både och är väldigt trevligt att hålla på med. Så att det har inte varit så konstigt för mig att söka, för att jag alltid liksom drömt om att få sjunga och få liksom stå på en stor scen. Och att det nu händer detta året, det är lite av en dröm som går i uppfyllelse. Sen jag var liten så har jag drömt om det här. Men det står två stora intressen då egentligen, artisteri och även matematik. Vilken dröm blir då störst? Att bli en stor artist eller att bli en sån där lysande, stor, begåvad matematiker? Jag har flera drömmar samtidigt. Jag tycker att det är viktigt att ha många drömmar, och så får man se om det finns en dröm som kan gå i uppfyllelse. Jag försöker inte att tänka för långt och tänka att ja, men det här ska jag bli eller det här ska jag bli, utan jag försöker bara göra mitt bästa i det jag gör och så hålla så mycket trådar som möjligt, eller försöka att göra så mycket av det jag kan göra. Min gamla mattelärare, hon sa alltid att det är så avkopplande och så roligt med matematik, och hon kunde berätta att när hon som tonåring, att innan hon skulle ut och dansa så satt hon och löste några tal. Hon tyckte det var lite skönt. Ja. Kan du också känna så? Ja, alltså jag löser ju lite tal på hotellet nu när vi bor där. Du gör det? För att koppla av lite, ja. För att grejen är att när man använder... Nu snackar vi inte läxor, utan för att det är kul. Ja, för att det är kul, ja precis. För att när man använder väldigt mycket av den kreativa sidan så vill man ju också kunna koppla av den ibland. Och då kopplar man av den genom att använda den logiska sidan istället. Eller att man tränar eller någonting. Alltså man kan ju också göra det, för liksom träna är ju en annan sida också om man vill koppla av. För att då gör man någonting helt annat. Man använder ju inte hjärnan så mycket när man tränar. Jo, man kanske använder den lite grann, men det är så att man gör olika saker. Alltså man gör inte man använder inte samma domän av hjärnan, om man säger så. Du har tittat på Idol då. Ni är ju ett gäng där nu. Är det någon som du har blivit särskilt bra kompis med? Jag försöker vara kompisar med alla i Idol, för att jag tycker att det är så himla härligt gäng och vi är så himla tajta, speciellt efter den här Miami-resan.
som har varit väldigt positiv för oss alla. Jag läser någonstans att du, när du skulle räkna upp förebilder så nämnde du din idolkamrat då, Chris Clafford. Ja, jag tycker Chris är fantastisk och jag tycker alla är fantastiska. Men på vilket sätt har han blivit en förebild? Ni kan inte känt varandra så länge. För att jag gillar hans musiksmak väldigt mycket och jag gillar att han är väldigt så här, jordnära. Trots all den här hyllningen han har fått så har han lyckats stå stadigt på jorden och det är precis det jag vill vara med. Och jag tycker det är väldigt fint att man kan vara det. Så att, och sen tycker jag att han är rolig också och han är väldigt fin person. Alltså han har en väldigt fin personlighet överlag. Det här med att man från juryn så får man ju olika omdömen, olika bra kritik ibland, dålig kritik ibland, och ibland står man och kanske blir utröstad. Hur känns det att ta emot dessa både positiva och negativa omdömen? Ja, alltså jag försöker alltid att ta kritik för det den är, alltså att försöka utveckla sig. Jag vill alltid utveckla mig till högre nivåer, högre höjder. Har juryn alltid rätt? Jag håller inte alltid med om vad juryn säger. Ja, det är bra, för man får säga nej på den frågan tycker jag. Men sen är det så att det är ju det de tycker och det är klart att de får tycka vad de tycker. Och ibland håller jag med, ibland håller jag inte med. Och jag tycker att kritik ska man inte ta för seriöst, men man ska inte ta det för oseriöst heller. Man måste ta det med rätt nypa salt. Alltså man måste ta den informationen man får, se vad man tycker själv. Och sen får man bestämma sig för, okej, så här kommer jag göra nästa fredag för att se om jag kan göra det bättre. Du, får vi se dig i finalen? Jag hoppas det, men det är så otroliga artister som är med detta året så att ingenting kan man ta för givet. Alltså allting kan hända. Om du får välja en finallåt, vilken skulle det vara då? Oj, väldigt svårt att säga. Ja, här kommer man helt oförberedd, vet du. Jag har väldigt beslutsångest när jag ska välja låtar. Jag sitter alltid så här mitt på natten och ska välja mellan låtar när jag ska välja låtar. Men om jag skulle välja fritt så tror jag skulle välja typ James Blunt, Bonfire Heart. Det skulle jag nog välja. Då får vi se om vi får höra den i finalen. Tack så mycket för att du var med oss den här Tack detsamma. Det var en ära.